Nu har jag bjudit in mina tappra gäster här som kämpar och kämpar. Gladys Del Pilar som har börjat välja ut låtar till. Ja, vi har börjat titta på låtarna till Sisters Act. Ja, ja. Det blir jätteroligt att se vad det kommer bli. Kent Härstedt som är särskilt sändebud, nybliven ambassadörstitel har du fått. Jag gratulerar. Tack. Och du kommer hem precis från... Från Myanmar, även känd som Burma. Ja, just det. Ja. Ännu en lång resa. Ja, mm. Och Karin Adelsköld som är komiker och var här nu senast och pratade om det som... Du fick ett enormt gensvar när du pratade om utbrändhet. Varit utmattad, är på väg tillbaka, har en bit kvar innan jag blir Men det var många som kände igen sig det. Många som hörde av sig och hade mycket frågor och... Det känns som alla stressar och är på gränsen till utmattade nu för tiden. Det är ju konstigt. Hemskt. Och ni, vi kan väl göra så att vi fångar upp då er där hemma. Ni som har frågor kan ställa frågor och så besvarar vi dem i slutet av programmet. Micke kommer vara kvar här också. Men nu är ni inne i den där fasen som där Gladys sa, men ska man verkligen sitta i tv och berätta det? När det inte längre går så där på räls. Och det vore väl väldigt konstigt om det gjorde det. Ja. Det är lite motstånd nu. Ja, det är ett motstånd. Jag tycker att jag kämpar på och så där. Och jag har ju blivit så fokuserad på vågen. Och det är det som får mig... Beach! Ja, men du vet du lite. Beach 19 eller vad det är. Ja, gillar inte mycket, vet jag. Nej. Då tar vi Beach 20. Nej, vi tänker Gladys 2.0. Precis, ja. Exakt. Den nya hållbara. Ja, precis. För du har fokus på vågen, det är inte så konstigt. För nej. Det är det han ja, har handlat precis. Om i alla år. Ja, och jag tränar, det är badminton, det är tennis, det är gym och jag... Och, sådär. Och sen när det bara står stilla så bara känner jag, vad ska jag göra? Det händer inget. Får den där känslan att det är ingen idé? Ja, den kom ju lite över den, att motivationen blir karvad på kanterna. Mm. Det, så är det. Ska vi börja med det här att man är fokuserad på vågen? Här ser vi ändå hur du kämpar där med badminton. Ja, visst. Och jag tror att den som... Slår tillbaka vad jag håller i kameran också. Ja. Ser det ut som, och du är en hel del på tennis, fina slag där. Så att du håller ju på hela tiden. Micke, vad beror det här på då? Ja, nej, men jag tycker först och främst fantastiskt att Gladys har hittat både badminton och tennisen. För att det viktiga, om vi ser till den här livsstilsförändringen som vi jobbar med, tycker jag är att, ja, men att vi rör på oss, att vi gör det på ett sätt som vi tycker är roligt. Så det viktiga är... Ja, att vi gör, inte vad vi gör. Mm. Och det är större risk att Gladys fortsätter med det här som hon tycker är varför kul. Varför står det stilla då när hon kämpar? Ja, men varför står det stilla? Alltså, vågen, först och främst, tycker jag, det är inte verktyget vi ska titta på. Utan i Gladys fall så är det ju diabetesen, att bli symptomfri. Du har diabetes 2. Typ 2, precis. Och så här långt, så vad vi vet, så är ju symptomen ändå betydligt bättre och... Ja, borta. Är det så att de är mer nästan borta? Ja, nu var det väl lite... Jag tror jag på gränsen här. Jag har varit uppe på 7, lite, någonting. Ja. Men, och du var nere på... Jag var som bäst på 5. Och det är väldigt bra. Och som sämst på 19. Vad är det för siffror vi talar om nu? Nu är vi ligga på 7. Ja, vad 7,4. Representerar siffrorna för de som inte vet? Är det blodsockervärden? Alltså, ja, förlåt. Blodsockervärden där. Ja, precis. Exakt. Och då är 5 väldigt bra naturligtvis. Det är väldigt bra, precis. Och 7 är ju lite för högt då, 7,5. Ja, precis. För, men om vi går ifrån vart vi startar då på 19 så är det ju en fantastisk... Det är enorm skillnad. Så det är bra att hålla i huvudet att man ser bara det här för stunden kanske. Precis. Och vågen säger ju egentligen ingenting, hävdar jag. Det är en siffra. Men det intressanta är ju kroppssammansättningen där och vad som händer med den. Fett alltså fett och muskler. Vad består den där siffran utav? Så vad ska man tänka nu om man känner så där som... Jag tänker tålamod och fortsätt som du gör. Vägen framåt är inte alltid rak. Vi kommer stöta på små pucklar och sådär. Och vi kan rulla över dem lite långsamt. Men när vi väl har kommit över så... fortsätter vägen för framåt. Det är bra att titta på utgångsläget, då är det ju fantastiskt. Jo, men det är det ju. Alltså, jag ser ju från när vi startade och till idag att det är ju skillnad. Det är bara att du är lite otålig. Ja, man är lite otålig. Man vill att det ska gå snabbare. Så är det ju. Du tittar på dina mål då, hur det såg ut här. Du hade hälsoproblem. Det här är ju
allvarliga saker att ta tag i, viktigare kanske än det andra. Högt blodtryck, höga blodfetter och diabetes typ 2. Och blodtrycket var faktiskt bra. Ja. Jag tog blodtrycket här om dag, eller förra veckan blir det då. Och det var riktigt bra. Det var det bästa hittills. Det är det vi ska ta fast på. Det är det. Precis, vad bra. Istället för siffran på vågen. Aprilskämt. Precis. Kent, du har ju kämpat så enormt under tuffa förutsättningar, tidsomställningar, sådana här, vad heter det, onyttig flygplansmat och allt vad det har varit. Vad har hänt nu då? Nej, alltså hösten var ju väldigt bra för mig. Mm. Och sen hade vi ett uppehåll innan den här säsongen började. Och då gick jag också framåt. Sen precis här i början av våren så var jag väldigt mycket sjuk. Och sen tänkte jag, nu är det dags. Och när jag äntligen blev frisk så ville jag köra igång. Och då körde jag också den här säsongen igång. Men då har det blivit så enormt mycket resande och så mycket arbete. Så att jag är inte nöjd med den period som har varit sen vi såg sist. Jag skulle vilja haft en bättre nivå på min omställning, för att nu har vi ändå en högre ambitionsnivå att gå ett kliv till. Så att jag går inte tillbaka, men jag känner att jag går inte framåt. Nej, du har en liten platå. Ja, en platå kan man säga. Vilket ju låter rätt rimligt om man har de förhållandena som du har. Ja, precis. Alltså, man får ju vara lite realistisk också. Jag tycker att det går fantastiskt bra för Kent. Sen att det under vissa förhållanden och med resor och så här inte går att genomföra träningen till 100%. Och Kents 100% är det är verkligen all in. Så att om Kent gör 80%, vilket jag ändå upplever att han gör, så är det fantastiskt bra ändå. Och det går framåt. Och vi har höjt ribban i träningen, så att belastningen är mycket högre nu kan vi säga. Då. Men det är den där känslan av misslyckande, att man är otålig, precis som Gladys sa, att man vill vidare. Sen det där med vågen är ju lurigt. Som jag sa förra gången så struntar jag rätt mycket i vågen. Men vid ett tillfälle nu så tog jag fram vågen. Ja, nej. Då hade jag gått upp ett kilo, men jag inser ju att det är nog muskler som, alltså, för att jag samtidigt så minskar liksom mina kläder och storlek samtidigt som jag går upp i kanske tyngd. Så att det där är ju lurigt. Men det sitter väldigt jag kommer inte att ta fram den flera gånger, för att jag tror bara den luras. Men du är ju också i sån här representationsmiddag. Fasen gör du, tänker jag? Det är ju komplicerat faktiskt, för att man kan i viss mån, så idag så är den miljön mycket mer lyhörd för att det finns många olika koster och allt sånt där. Men även om man väljer en speciell kost och säger att jag vill inte ha kött eller jag är vegetarian eller så, så ofta måste man ju fylla på med protein för att hålla sig mätt. Det tror jag, det är ett av mina bästa, det jag bäst har lärt mig och som också vill kommunicera till de som tittar på programmet, är protein är ju så himla bra. Kan man trycka i sig mer protein så håller man sig mer mätt och man undviker spontan ätande av socker eller annat. Och det är ju det, ofta det man behöver fylla på med. Så vi satt faktiskt, jag och Micke, och pratade lite grann här innan vi gick in i studion. Mer tricks för att kunna liksom ha sånt till hands, om det skulle vara bananer eller nötter eller ägg eller annat. Att man måste ha det med sig hela tiden egentligen för att undvika fällorna. Men är man på sån här fin middag och tar upp ett ägg i fickan? Nej, inte helt enkelt. Man gör kanske inte det, men då kan man ju göra det efteråt. Du har ingen handväska heller. Nej, men man kan göra det efter eller före. Ja, för annars blir man kanske så där stört hungrig bara efter någon timme, efter när man har undviket att äta potatisen eller risen eller pastan som ligger på tallriken som inte är så himla bra. Du har kanske ätit proteinet, men då blir du ju hungrig ganska snart igen. Jag fick insekter när jag var i Korea ofta. Det är ju mycket protein. Har du ätit det? Ja, det har jag. Ska vi titta lite grann på dina mål här? För att, du hade hälsoproblem, också högt blodtryck, och målet var att bli friskare, starkare och yngre. Vi har inte tittat på åldern, men ni har ju verkligen blivit yngre också, som har varit med här. Nu, mitt blodtryck är väldigt bra nu. Och ditt blodtryck? Jag hade 125 genom 70 när jag var hos läkaren på kontroll nyligen. Så det är bara att fortsätta. Absolut. Vi har ju ögonen på er också. Det blir lite tufft. Och det var det som du, Karin, tyckte var lite jobbigt. Vad har jag gjort nu? Ja, för jag har ju inte hållit på lika länge som er. Alltså, och det gick så väldigt bra i början. Jag kände mig för första gången på väldigt, väldigt länge stark i kroppen.
Och det gjorde jag nog i 3-4 veckor. Och sen så kom det en svacka. Och det kan ju bero på en massa olika saker. Att jag har jobbat lite mycket eller sovit lite dåligt eller så. Men det nya efter utmattningen är att jag inte är stark mentalt. Förr så kunde jag vara stark och känna att det är lugnt. Jag kör på ändå eller något. Men jag är så skör mentalt. Och när jag då blir skör fysiskt så får jag panik. Och så tänker jag, nej, jag håller på att bli sjuk igen. Eller utmattad igen. Och hur ska det gå? Och då sätter det igång något vansinnigt, börjar snurra i huvudet. Och jag tror att det är... Alltså det största problemet med utmattning skulle jag säga, det är liksom att bli frisk, det är inte att vara sjuk. Därför att man får så mycket bakslag hela tiden och det är svårt att hantera. Jag är ändå mycket bättre nu, för det är 2,5 år sedan jag blev sjuk. Men jag blir fortfarande som lite, nej det går inte, vad har jag gjort? Då förstår man ju hur långt... Och så ska jag göra det i tv! Ja. Och då tappar jag allt liksom. Så då känner jag så här, nej det går inte. Jag måste ringa Malou och säga att jag är sämst i världen. Men... Och här sitter du ändå. Och här sitter jag ändå. Ja. Jo, men på något sätt så kanske jag kan ge hopp då åt de som är i samma situation. För jag tror att man känner igen sig i det, att prestationer är svårt. Samtidigt måste vi ju göra nya saker för att bli friska. Så att, att vara snäll mot sig själv, att inse att det här ingår i liksom, just att ha varit stressad och bli frisk, då ingår de här. Det är ju nästan en självförtroendesjukdom på något sätt. Men för du visade ju övningar här förra gången, de kan man gå in och titta på också efteråt nu. Och de var ganska enkla. Var det de som plötsligt kändes övermäktiga? Ja. Och att göra allting ofta. Och framförallt så där att... Här har vi lite bilder när du står och tränar som du gjorde här förra gången också. Ja, det här är mina fotövningar. Ni ser vad avancerade de är. Micke, vad har du att säga om det här då? För det här är ju helt annan typ av träning. Ja, om absolut. Om man är utbränd eller utmattad. Ja, men jag tänker första som Karin säger egentligen själv, alltså, men våga tänka positiva tankar. Inte fastna i de negativa, det tror jag är en stor hjälp på vägen. Men sen också rent träningsmässigt, så lyssna på kroppen, känna av dagsformen. Det här som vi visade sist, det behöver vi inte göra och vi ska inte göra det varje dag kanske. Promenera, det gör du varje dag och du mår bra utav det. Sen ville du börja springa. Ja, det har jag gjort några gånger. Ja. Och då fick du... Det tog en och i lite för mycket, för det gick så bra. Ja, just det. Och det är din utmaning hela tiden. Och då hade du 1 minut fick man springa. Precis, hon får springa 1 minut och däremellan så ska hon promenera rast i 4 minuter. Och det kanske så känns jättekonstigt när man är van att springa mer. Ja. Det gör det. Men uppenbarligen, det är ju vad jag klarar. Och jag ska göra som Micke säger. Och springer gör vi inte varje dag heller. Utan där har vi sagt att det ska vara åtminstone 2 dagar emellan. Och den dagen vi springer igen så ska vi också känna att dagsformen finns där. Känner vi oss inte helt 100, nej, men då tar vi en promenad istället. Det här är väl jättesvårt. Jag smygsprang en gång. Och sen blev jag trött. Om vi tänker träning som medicin här, vilket ju jag gör. Så om vi... helt plötsligt skulle börja ta blodtrycksmediciner och dubbla dosen. Det skulle inte vara bra. Eller diabetes, dubbla dosen där. Eller bara skära av lite själva för att vi känner att nej, men idag har jag inte högt blodtryck. Det är samma sak med träningen som medicin, dosen. Och sen kanske man måste höra av sig. I det här fallet har ni ju turen att ha, Micke, att man kan höra av sig och säga att nu gick det inget bra. Ja. För det är lätt att bara höra av sig när det går bra. Man vill visa att man är duktig och har de där liksom. Precis. Upp. Ska vi titta på dina mål, Karin? Och det är ju mycket i huvudet som det sitter att inse att man inte klarar av så mycket. Och inse att det är okej att jag inte är en sämre människa. Nej, liksom. Det är konstigt det där, men det är så svårt att misslyckas. Och det är väl den stora utmaningen? Ja, det är min största utmaning. Att våga ta det i... våga börja om på nytt är det lite grann. För jag har ju varit stark och jag har ju varit hälsosam. Och den självbilden finns ju kvar. Någonstans. Ja, precis. Jag jämför mig hela tiden med hur jag har varit. Och det får jag inte göra. För att och det som jag var ju inte bra. Jag blev ju sjuk av det. Så att hitta ett nytt sätt att vara. Vi skyndar långsamt. Ni har varit jättebra. Och inte minst att våga sitta och säga såna här saker i tv är ett stort framsteg. Så kom tillbaka. Du ska stanna kvar en liten stund till, har du lovat. Och Micke också. Och svara på frågor om just hur ska man träna och hur ska man
tänka när man har haft det så här tufft med utmattningssyndrom som Karin. Och ni, så skicka in som sagt era frågor.